Vi är black and white och det vi saknar i dagens samhälle, oavsett om man bor i Sverige eller Danmark, är mer av det goda. Vad menar vi med det, undrar många? Jo, till morgonkaffet föredrar man gärna socker och mjölk, visst? Så känner vi även när det gäller samhällen idag. Vi vill ha mer av det goda. Vi anser att vissa delar av det svenska och det danska samhället saknar integration helt och hållet. Vi vill att städerna idag ska vara mer blandade. Ett och samma område ska attrahera både svenskar och invandrare, unga och gamla, såsom rika och fattiga. Jag, Devleta, upplever dagligen att detta med integration saknas. Öster är ett område i Landskrona där jag själv bor. I det området bor det många invandrare med väldigt få svenska familjer. Rädda Landskrona, sista chansen, är ett dokument där kommunalrådens kansli år 2010 själv skriver om segregation i Landskrona. Öster och vissa delar av centrala Landskrona är starkt segregerade. Kriminalitet, bidragsberoende och etnisk segregation uppvisar här oacceptabla förhållanden. Vi anser att integration är en lösning för att motverka de fördomar som finns bland dessa människor. Om vi redan från början lär oss att leva med olika sorters människor blir det enklare att redan från tidig ålder acceptera en annan individ. På så sätt får man en bättre samhörighet i samhället. Frågan man ställer sig är, hur ska vi göra för att integrera samhället mer? Gemensamt i gruppen har vi kommit fram till många olika lösningar. Vi anser att man först och främst måste acceptera varandra. Det kan man göra genom att få en chans att visa upp sin egen kultur och sina traditioner i fler aktiviteter och kulturdagar som lockar olika sorters människor. Det är även viktigt att träffa nya människor som man annars inte hade träffat, så som vi i denna gruppen har gjort. Ett konkret exempel på hur man ska göra detta är genom att ta fler projekt som innefattar arbete med människor från olika delar av Sverige, Norden men även hela världen. På det sättet lär man sig samarbeta med nya människor men även få ett större perspektiv hur andra har det. Sist men inte minst anser vi att det är väldigt viktigt att ett visst område inte bara attraherar en viss typ av människor. Vi vill att även det med en medelland ska ha en möjlighet att bo på de fina områden genom att man bygger mindre lyxiga hus och lägenheter som alla har råd med. Erkan från Danmark berättar att det även i Köpenhamn finns områden som är väldigt segregerade. Ett exempel är området Urbanplanen. Det är ett område med många invandrare och hög kriminalitet. Medan området Hellerup är ett av de rikaste områden i Köpenhamn med många danskar. Vi tycker att det är bättre att förbättra de gamla områden än att bygga nya. Vi tror att med hjälp av dessa lösningar kan vi lyckas med vårt mål som är att få en ökad integration i världens samhällen. Men det krävs ett samarbete från alla, både staten och folket ute i städerna. Och vi tror att vi kan lyckas med vårt mål om alla är redo att ta ett steg framåt för en bättre framtid tillsammans.